kvartar att vänta där också. Såklart för de här båda lagen. Där är vi igång med Hammarby. Såklart i grönt och vitt. AIK i svart. Inte haft direkt några fasta situationer i AIK i matchen i anfallsposition att jämföra med Hammarby. Så rullar man in bollen på och får det i straffområdet. Lite märkligt val kan tyckas. Bollen är kvar i straffområdet. Ja, det dröjde nästan 40 minuter innan vi fick en farlighet. Och Fori bryter. Henok Goitom alldeles ensam på den här ytan. Henok Goitom tar skott rakt i famnen på Oster. Men apropå Abrahams avslut här. Och Goitoms avslut i den första halvleken från ungefär samma yta. Den här bollen är riktigt bra runt Ylätupa. Och här kommer Hammarby till ett jätteläge framför mål. En strålande räddning från Tihi i sista sekunden. Men det är ett superbt spel längs högersidan. Kacaniklic öppnar upp för Söderström också, och sedan släppet på insidan från Abbe Khalili är så delikat att det där bara ska vara målglidning. Han har förlorat i allsvenskan överhuvudtaget sedan 1 september 2019 och har inte förlorat på hemmaplan sedan 2018. Nu kanske AIK kan göra någonting åt den statistiken. Lobba in den på Paulus Abraham. Ett av de lösaste inkast jag sett, tror jag, på elitnivå. Abraham kan ta några meter förbi Khalili, kan trä ut bollen också. Här kommer nästa läge för AIK att göra 1-0, och det gör man också. I den 55:e minuten, AIK tar ledningen på Tele 2. Väldigt fint, följsamt bara plocka med sig bollen, hålla borta sina motståndare och så sedan suga åt sig Hammarby-spelare innan han släpper ut den här till Bilal Hussein som ju avslutar med... Matcherna. Kanske inte låter så mycket, men det är faktiskt ganska mycket. Inte bara kvittera allt utan även komma tillbaka. Här kan det bli jättevärre för Hammarby, kanske det är straff för AIK. I rygg såklart. Här ser vi närmare boll upp på Husseins arm. Först och sen på Husseins på arm. Arm. Så ska det. Ja. Sebastian Larsson rullar in 2-0 för AIK. Tre minuter efter 1-0-målet av Hussein. Han har en riktigt god egenskap som straffskytt. Att han kan placera dem lika bekvämt i högra hörnet som vänstra hörnet, det visade han under förra. Abraham, ja, han får den där bollen ifrån och får det. Vilket samarbete. Abraham in i straffområdet mot Fenger, skjuter! Och det är inte många centimeter ifrån 3-0. Lidin får nästa andra boll. Det finns en jätteyta där bakom Granli som nyss kom in och inte riktigt hittat in den här matchen för Hammarby att ta sig in i matchen. Den som när man hade Djurdjic i sitt lag. Då Siktorsson och Goitom. Hen och Goitom står och väntar och väntar och väntar. Och till slut förbi Fällman. Men 6 minuter är vad som återstår. Paulinho smugits in i en bra roll igen. Men Metz är snart där och suger upp honom. Här kommer ändå Ludvigsson in i straffområdet. Men bränner. Försvarsspelet funkar. Man har mött det lag och det anfallsspel som stod för flest mål förra säsongen. Och man klarade det utan några som helst problem. Och så...